Hej på er! Hoppas att ni har det gött. Nu tänkte jag prata lite utsökningsrätt. Och det här hänger ju väldigt mycket ihop med det rättsområde som heter fordringsrätt. Så att ni kanske tittar på den här lektionen efter att ha jobbat med fordringsrätt. Eller så tittar ni på den här helt out of the blue utan någon som helst koppling, och då ska ni också vara supervälkomna. Såklart. Alla är supervälkomna. Utsökningsrätt, vad är det för någonting? Det är ett konstigt ord för det första kan man säga. Utsökningsrätt, det handlar om juridiken kring vad som händer när en gäldenär inte kan eller vill betala en fordran som borgenär har på gäldenären. Det vill säga till exempel en skuld. Om man har lånat pengar, och då är man ju gäldenär om man har lånat pengar. De här begreppen kan ni repetera lite i lektionen om fordringsrätt också om ni vill. Om man lånar pengar så är man gäldenär, om man lånar ut pengar så är man borgenär. Så att den här lektionen kommer alltså handla om vad kan man som borgenär göra om ens gäldenär inte kan eller vill betala när det är dags att betala av skulden. Och en skuld kan ju uppkomma på olika sätt. Antingen så lånar man pengar eller så köper man något utan att betala på en gång. Men den här lektionen är liksom relevant för alla tänkbara situationer där en person, eller antingen en fysisk eller juridisk person, är skyldig någon annan pengar och inte kan eller vill betala. Lite introduktion då först. Om en borgenär, det vi kallar B, inte får betalt av gäldenären, det vi kallar G, så innehåller utsökningsrätten då reglering kring hur den här skulden kan drivas in. Och som jag sa alldeles nyss, alltså borgenär, det är den som lånar ut, alltså som har en fordran att driva in från gäldenären. G som alltså är den som har lånat pengar eller av någon annan orsak är skyldig borgenären pengar. Och tillämplig lag har vi när det kommer till utsökningsrätten i huvudsak i utsökningsbalk. Vi förkortar den UB. Och varför det är utsökningsbalk som är aktuell här, det kan vi se i första kapitlet, första paragrafen, UB. Vi kan väl ta och titta lite på den kanske. Då har jag googlat upp utsökningsbalk här och sen gick jag in på notisen.se. Det kan ni ta vad ni vill, antingen riksdagen.se eller lagen.nu eller notisen.se. Det är de tre jag brukar rekommendera. Så. I första kapitlet, första paragrafen, så står det att denna balk är tillämplig i fråga om verkställighet av en dom eller annan exekutionstitel. Och det kommer vi prata mer om vad det innebär. Som innefattar betalningsskyldighet eller annan förpliktelse. Samt i fråga om verkställighet av beslut om kvarstad eller annan liknande säkerhetsåtgärd. Verkställighet som avser betalningsskyldighet sker genom utmätning. Ja, vi kan stanna där. Det vi kommer att titta på här framför allt, det är verkställighet av dom eller annan exekutionstitel som innefattar betalningsskyldighet. Och då kommer jag att prata om det här med exekutionstitlar och så. Men betalningsskyldighet är det som vi tittar mycket på här. Inte annan förpliktelse. Det finns alltså andra saker som behandlas i utsökningsrätten också. Jag kommer in på avgränsningar alldeles snart. Och så tittar vi på verkställighet som avser betalningsskyldighet genom utmätning, alltså inte verkställighet av annan förpliktelse. Men som sagt, jag kommer mer in på detta alldeles strax. Så här ser lagen ut i alla fall. Den har ju några år på nacken som vi ser här, 81, och det kanske ibland syns i språkbruket och så. Men ni kommer ju få i min lektion presenterat för er de mest centrala lagrummen då som ni, kan jag tycka, behöver. Ska jag flippa tillbaka här till presentationen. Och då var vi tillbaka i presentationen. Staten har så kallat våldsmonopol. Det har ni säkert hört talas om någon gång. Och det betyder att det bara är staten som får vidta olika tvångsmedel mot oss enskilda. Jag vet inte om ni kommer ihåg, men i en av våra tidiga lektioner i den här kursen, om man nu följer kursens planering som är tänkt, eller så läser man det som sagt var helt fristående det här, men om man hade följt det här från början, då hade man börjat med att läsa en liten indelning i de juridiska rättsområdena som vi har. Och då finns det en huvudsaklig indelning, en i civilrätt och en i offentlig rätt. Och när jag pratade om offentlig rätt så pratade jag om att vi har en maktrelation mellan staten som är här uppe och staten och dess myndigheter.
och vi enskilda rättssubjekt, enskilda individer som är liksom lite nedanför den här mäktiga statsapparaturen och alla myndigheter. De här uppe kan utöva visst tvång på oss. Till exempel så kan ju de här uppe genom en åklagare och genom ett domstolsväsende driva en process som leder till att någon döms till exempel fängelse, alltså en rättslig påföljd vid ett så kallat brottmål. Här är det inte tal om rättsliga påföljder vid ett så kallat brottmål, utan här är det tal om annan typ av våldsutövande. Man menar ju inte att staten brukar våld, utan man menar att staten använder sin makt på något sätt genom att utsätta någon för tvång. I det här fallet genom att staten och dess myndigheter, vi kommer att titta på att det är Kronofogdemyndigheten framför allt som är inblandade i det här, tvångsmässigt tar en persons egendom och säljer den för att betala av en skuld. Och det är då bara staten och statens myndigheter som får använda den här typen av tvångsmedel. Och därför så är det relevant här att prata om ett så kallat våldsmonopol, även om man inte pratar om våld som i att man håller på att slåss och har sig. Och aktuell myndighet är då det som jag sa i huvudsak Kronofogdemyndigheten, och vi kommer framöver förkorta Kronofogdemyndigheten till KFM. Och det här framgår av första kapitlet, tredje paragrafen UB, alltså första kapitlet, tredje paragrafen utsökningsbalk. Fick en liten repetition på hur man skriver lagrumshänvisningar också. Och ibland så agerar de på uppdrag av domstol som ju då också är någon form av så här offentlig statlig institution som kan utöva tvång på oss ju såklart. Och när B, alltså när borgenären tar hjälp av KFM för att driva in en skuld så kallas detta för exekution. Och mer exakt så talar vi om så kallad specialexekution. Och det har att göra med att det också finns något som heter generalexekution. Specialexekution är det vi kommer titta på här. Generalexekution tittar vi på en separat lektion som handlar om konkurs. Men nu handlar det om specialexekution och då är det för att, då säger vi special, jag vet inte riktigt vad, men det handlar helt enkelt om att en viss specifik egendom tas i anspråk för en viss specifik skuld, en viss specifik fordran. Då är det specialexekution. Den bilen tar vi i anspråk och säljer för att betala av just den skulden. Då är det specialexekution och det är det vi tittar på här i utsökningsrätten. Generalexekution är det som då tillhör konkursrätt som också tillhör ett större rättsområde som heter obeståndsrätt. Där tar man väldigt, väldigt kort här. Där tar man alla borgenärers fordringar och försöker få betalning för alla borgenärer som finns. Det kan ju finnas massa olika borgenärer till en gäldenär. Och då så tar man alla de här skulderna och så försöker man ta all egendom som gäldenären har och sälja för att få in pengar till att betala så mycket som möjligt till alla de här borgenärerna. Väldigt förenklat vad generalexekution är, alltså konkurs. Men vi, just i denna lektionen, tittar vi på specialexekution. Och vi kommer också titta på det specifikt utifrån någonting som heter utmätning. Jag kommer till det alldeles strax. Det är jättemycket begrepp här nu i början, men jag tror att det sätter sig. Det är alltså utsökningsrätt som rättsområdet heter. Och vi tittar i utsökningsrätten på någonting som heter exekution och den del utav exekutionen som heter specialexekution. Och det här är då ett väldigt brett begrepp, exekution, och det innefattar då, som jag varit inne lite på tidigare när jag visade den där första kapitlet, första paragrafen i utsökningsbalken, att det fanns olika typer av saker som Kronofogdemyndigheten kan hjälpa en med att både då driva in pengar, men driva in andra saker också. Men vi tittar här på att man driver in pengar framför allt. Och begreppet utsökning, så det används då för att beteckna Kronofogdemyndighetens verkställighet av beslut att driva in en skuld. Så därför är det just utsökning som vi framför allt tittar på. Och då heter det ju utsökningsrätt. Jättemycket begrepp hur de hänger ihop och har sig, men jag tror att det kommer sätta sig. Vi kommer mest
framöver faktiskt prata om ett begrepp som jag inte varit inne på det här som heter utmätning. Och det är just utsökningen, nej, utmätning, förlåt, det är när man väl är hemma hos hos gäldenären och tar saker och säljer för att få betalning. Då är det en utmätning man gör. Men allt detta tillhör alltså utsökningsrätten. Mycket begrepp. Repetera igen så att det sätter sig. Läs också i kursboken. Googla på begreppen så att de sätter sig ordentligt. Jag ska ta någonting om lektionens avgränsning här också. För att vi, som sagt var, jag har varit inne på det, tittar inte på allt som har med utsökningsrätt att göra. Utan vi kommer titta på vissa mindre delar. Och det är då det framförallt som heter utmätning. Det vill säga när Kronofogdemyndigheten tar sig hem till eller till det ställe där gäldenären bedriver sin verksamhet, om det är en juridisk person, och tar egendom och säljer för att få in pengar till för att betala av en skuld. Det är det som kallas utmätning. Och det är det vi kommer jobba mest med då i den här lektionen om utsökningsrätt. Så det är bara en liten del av utsökningsrätten egentligen. Alltså den delen av utsökningsrätten som tillhör då specialexekutionen, men också den mindre del utav specialexekutionen som bara handlar om just när man driver in penningskulder. Inte den del som handlar om att man driver in, eller till exempel att någon tar min cykel och så vill jag ha tillbaka den, då får jag inte hur som helst gå och hämta den här cykeln. Det är också en form av sådana hjälp man kan få av Kronofogden då, att ta tillbaka en cykel till exempel. Det tänker vi inte titta på. I denna lektionen så tittar vi på när man driver in skulder, pengaskulder. Och det tittar vi på genom den så kallade utmätningen då. Ja, just det. Nu gick jag händelserna i förväg där nyss när jag pratade. Det kan också handla om till exempel att man har ett hyresavtal, men hyresvärden vill att man ska flytta och man har fått en dom på att man ska flytta till exempel. Då kan man också få hjälp med så kallad vräkning, men det kommer vi inte titta på här. Vi fokuserar enbart på utmätning då, som sagt var. Kronofogdemyndigheten skiljer dessutom på allmänna och enskilda mål. Allmänna mål, så kallade A-mål, det är utmätning till följd av till exempel obetalda böter eller obetald skatt. Och enskilda mål, E-mål, är alla andra mål. Till exempel skuld mellan två privatpersoner eller mellan näringsidkare och näringsidkare eller näringsidkare och privatperson, alltså mellan två enskilda rättssubjekt kan man säga. Inte där på något sätt det allmänna är en utav, eller inte där det handlar om böter och skatt och sånt som ska betalas till det allmänna. Och vi kommer då att titta på enskilda mål i den här lektionen. Så att om vi kokar ner allt det jag har suttit och babblat om här nu till två saker. I den här lektionen tittar vi på begreppet utmätning framför allt. Och vi tittar på enskilda mål när det kommer till utmätning. Men allt detta tillhör utsökningsrätten. Så den här introduktionen är inte bortkastad för det. För att man ska lära sig de här begreppen jag har pratat om. Man ska lära sig utsökning, man ska lära sig exekution, specialexekution, generalexekution. Och nu har vi kommit fram till utmätning. Och det är det vi kommer att jobba vidare allra mest med här. Och då tittar vi alltså på de enskilda målen också då framför allt. Bra, kör vi snart vidare.